Veronicas skrivarkurs har gett mig fantastiska aha-upplevelser och en väldigt bra förståelse hur man konkret kan följa den röda tråden och skapa dramatik i mina berättelser. Mina karaktärer har verkligen fått liv och kommit fram och gestaltningen har varit helt makalös när man har använt den metoden som jag har fått förmånen att lära av Veronica. För mig har det varit fantastiskt bra. Och jag tänker just på det här att man har hört om den här kurvan, den dramatiska kurvan. Men här har jag fått konkret fått den förklarad på ett pedagogiskt och superbra sätt. Så att jag faktiskt förstår den mycket, mycket mera idag än vad jag gjorde tidigare. För jag har ju läst om den och mött den tidigare i mitt liv då. Men den här, det gav mig en sån aha-upplevelse helt enkelt. Stämningen i gruppen har varit helt magisk, helt fantastisk. Vi har lärt känna varandra genom våra texter eftersom vi inte kände varandra naturligtvis innan och inte att vi har lärt känna vad vi sysslar med till vardags. Och det har gett väldigt, väldigt mycket till gruppen och till att man faktiskt vågar och är tillåtande mot varandra. Och det har skapat ett otroligt bra förtroende oss emellan och en förtrolighet. Och då har vi gått på djupet och man kunnat visa och vågat släppa fram sina texter helt enkelt. Och veta att de välkomnas att ta emot öppenhjärtigt. Det här tycker jag har varit underbart. Enneagrammet är en ny bekantskap för mig. Men en väldigt, väldigt intressant bekantskap som jag kommer ta med mig i mitt skrivande för att skapa mina karaktärer. Här hittar jag ju då olika personlighetstyper och jag kan också öka min gestaltning och trovärdigheten av min gestaltning genom enneagrammet. Men däremot så måste jag ju lära mig mer om detta spännande för det lär man ju sig inte bara på den här kursen utan det måste man ju utveckla och lära sig om hela livet. Men det har verkligen varit också en ögonöppnare helt enkelt.